Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Alexander och Björn. Dagens film är Dune Part 1. Filmen i korthet. Ja, det är år 10.191. Långt in i framtiden. Och adelsfamiljen Atreides har blivit utsedd av kejsaren att ta över ökenplaneten Arrakis från rivalfamiljen Harkonnen. Det är ett maktspel av kejsaren för att låta Harkonnen utplåna Atreides. Helt enkelt för att Atreides popularitet hotar kejsarens makt. Arrakis är fyllt av vad man kallar för krydda. En substans som utvinns och används för att utvidga medvetandet och möjliggör rymdresor då genom navigatörer som drar i sig det där. Hertig Letos son Paul Atreides har avlats av Letos älskare Jessica som tillhör Bene Gesserit, ett sorts prästerskap av kvinnor som manipulerar imperiet. De vill skapa en unik individ, Quittas Haderach, med en överlägsen mental förmåga via genetiskt minne för att kunna leda mänskligheten till en bättre framtid. Till det syftet så har de planterat en messiasprofetia i Arrakis lokalbefolkning, Fremen, som gör att de ser Paul som den utvalde. Paul då ser framtiden i sina drömmar och genom sina synska förmågor då ser en framtid med Fremen. Och den här kryddan då väcker och utvidgar hans förmågor samtidigt som det här politiska spelet då driver på. Jo, precis. Vi ser, året är ju 10.191 om jag fattar det rätt från filmen. Yes. Jag tänkte det var ju väldigt fint ökenlandskap i filmen. Fanns det öken i filmen? Ska du börja nu också? Jag såg ingen öken. Nej, men det var otroligt snyggt. Det är otroligt vad man kan göra någonting så vackert när det är bara typ en färg alltihop. Det är brunt alltihop, men det var ändå snyggt. Jag tror också just med ljussättningen som man ser skuggorna på sanddynerna. Ja, det är ett stort arbete att bygga upp. Det är ju väldigt imponerande hur de har byggt upp scenerna med scenkänslan. Liksom att, med komposition av miljöer och personer och ljussättning. Liksom. Det är ju ett konstverk rent estetiskt. Oh ja, alltså det är många scener som är rena konstverk liksom. Jag gjorde en anteckning här att skådespelaren, han gillar att sova på mage. Ja. Bra observation. Jag märkte också det. Sen tyckte jag ju liksom att det var intressant språk som han och mamman liksom pratade dels med telepati och något typ av teckenspråk för att kommunicera. Ja, det var jävligt coolt faktiskt. Ja, de har ju en särskild förmåga där att kontrollera folk. Och det är något som hon försöker kultivera i honom då. Och det är en sån här unik Bene Gesserit-förmåga. Det är någonting som är mera förklarat i böckerna, men liksom att det är en förmåga att helt enkelt böja folks vilja genom en sorts, jag vet inte, det är svårt att beskriva. Det är väl mest kvinnor som har också, va? Ja, de de har ju
de här Bene Gesserit är ju som ett matriarkat då. Och de tycker ju väldigt illa om att Paul är en man då. För det går liksom emot hela deras grej. Intressant just att det är rösten som kan följa dem till trans, just de här människorna som måste lyssna på deras röst. Vad är någonting med förmågan att det måste vara en viss typ av tonart för att deras befäl skulle fungera på folk? Ja, de pratar om pitch och grejer. Mm. Så jag undrar om det är olika pitch beroende på vad de är för ras eller om det är från person till person eller om det bara det är en specifik pitch bara. Det är en pitch som control all. Bra fråga. Jag tror det aldrig nämndes riktigt. Men det är också kanske en sak som står i böckerna. Jag gissar på att de flashar ut det bättre i böckerna. Ja, det är en hel del grejer de har hoppat över i filmen liksom. Men det är ju ändå relativt bra förklarat. En hel del grejer. Sen är ju filmen 2 delar också. Så att det är ju en del som utvecklas i andra filmen. Som ännu inte har kommit ut för att köpa. Så det, ja. En av grejerna som jag tyckte var lite roligt var när Paul frågade den här kvinnan vad finns i den här lådan? Pain. Ja, det är också en sån här filosofisk grej att Bene Gesserit testar honom. Därför att det är på en filosofisk nivå. Att den som har en sån pass utvecklad sinne att kunna se saker och så här, att de får inte bete sig som djur. Och då utsätts de för den här extrema smärtan och så här med dödshot. För att de ska övervinna sin djuriska instinkt helt enkelt. Kanske var förklarade i boken, men varför var det en sån smärta när han hade handen genom den här boxen? Vad var det med den här lilla lådan som tillförde sån smärta? Det är ingenting jag minns. För all del. Men rent filmmässigt, estetiskt så är det ju något som skildras ungefär som att man stoppar in handen i en ugn. Mm. Sen så tyckte jag att det var liksom en ganska intressant gravgård som de hade där. Jag liksom funderade just på vad det var för någonting och sen sa ni att det liksom var gravstenar. Ja, typ stenkistor och sånt. En höjda över marken. Jag tänker på hur de begraver folk i New Orleans. Mm. För där bygger de gravarna liksom ovanför marken för annars så ska de bara sjunka. Ja, just det. För att det är som träskmarker. Men på Atreides hemplanet Caladan så är det ju liksom det är ju en havsvärld i princip. Det är ju stora hav och höga klippor. Så det är ett litet speciellt val. Skottland. Ja, nästan. De hade säckpiper. Ja, jag tyckte det var intressant när de använde säckpipor när de kom till planeten. Intressant kultur i det här årtiondet håller jag på att säga. Ja, det håller jag med om. För miljön de bodde i först, den påminner typ om skotsk miljö. Och sen när de kom med säckpipan, man ja. Jag tänker nästan på Hebrides. De här öarna i nordvästra Skottland. Ja. Undrar just om det var inspelat där. Det är inget jag har kollat upp. Det är ju mycket möjligt faktiskt. Antingen det eller så är det Nya Zeeland. Det brukar vara populärt. Ja, Nya Zeeland är ju hela världen på bara några kvadratmeter. Ja. Så det är ju liksom utmärkt för att spela in allt möjligt. Ja, men visst. Ekonomiskt. Det är litet men vackert land. Och sagt, perfekt för att spela in film. Sen tyckte jag också om de här helikoptrarna som de hade som såg ut som trollsländer. Ja,
Det är cool design. Det tycker jag. Ja, det var riktigt snyggt. Väldigt unikt för filmen och universumet. Ja, att just animera det där med vingarna som ska flaxa så här extremt fort i rätt rytm. Liksom. Det är väldigt invecklat. Mm. Även de här formerna på de här olika rymdbaserna liksom. Ja, de är väldigt organiska. Ser nästan ut som koraller. Ja. Vilket i sig är ganska vettigt. Man liksom i en miljö utan gravitation så då bygger man ju som det funkar. Behöver inte tänka så mycket på hur det ska vara. Generellt med deras teknologi så var det ganska intressant att de har personliga sköldar till visso, men samtidigt fightas de med svärd primärt. Väldigt lite skjutvapen. Ja, det är någonting som inte riktigt förklarades riktigt. Men det är så här att de här sköldarna, de skyddar från skjutvapen till stor del. Och så är det lite egenheter med Arrakis också, hur användningen av skjutvapen kan påverka saker och ting. Men att de här just det här att de är tränade till med närstrid och allting, att det är en följd av att de här sköldarna är så pass effektiva. Det är något som kommer mot skölden tillräckligt snabbt som en pistolkula eller något liknande stoppas ju av skölden. Så ett relativt långsamt snitt med ett svärd, det är liksom en helt annan sak som går igenom skölden. Det är ganska coolt faktiskt. Bra world building tycker jag. Ja, det har Frank Herbert som skrev böckerna la ner jättemycket energi på att bygga upp hela det där. Det finns en hel ordlista längst bak i boken. Ja, men det är en väldigt logiskt och intressant liksom lösning på det här med att han har sköldar. Men också liksom att det här med att de slåss med svärd, men de är så här högteknologiska. Så de har ju skjutvapen som är extrema. Men de är ju som... Ja, de har ju bomber och luftvärnskanoner och allt möjligt. Men liksom person till person så är det liksom... Då gäller svärd. Ja. Så det är riktigt bra skrivet måste jag säga. Väldigt bra förklaring varför det är så lite skjutvapen. För man behöver något som är så extremt för att ta sig igenom den där skölden. Till exempel pappan till han dog inte av det, men han blev paralyserad, alltså förlorade han i striden på grund av det här väldigt erfarna vapnet som kom igenom skölden. Det såg ju lite grann ut som någon variant av mygga eller någonting som flög mot ryggen. Insektsliknande projektil, ja. Som snurrar väldigt fort. Ja, de är programmerade liksom sakta ner när de kommer från skölden och så går den igenom. Det ser man ju också i den här belägringsscenen av Arrakeen, huvudstaden. Där de släpper bomber på de parkerade Atreides-skeppen. Att det sakta ner. Liksom att det blir... faller från skyn och så sakta ner alldeles precis bara för att gå igenom skölden. Och då exploderar hela skeppet inuti skölden. Det är en väldigt häftig liksom, uppbyggnad med effekterna där. En annan grej jag tänkte på rent estetiskt är ju hur de har byggt upp teknologin. Om man tittar på i kontrollpanelen i de här ornithopterna, sådana trådsländer fordonet, så är ju kontrollpanelen ungefär som ett flygplan från 50-talet. Och det bottnar ju någonting som filmen inte går in på, men att det är för ganska länge sedan så blev det väldigt olagligt att bygga datorer. För AI är väldigt farligt.
därav så har man utplånat alla spår av AI och har därför väldigt mycket analog teknologi. Men också att man har något som kallas för mentats, alltså som den här mannen som hade vita ögon. Mm. Han är ju då som en biologisk dator. Han drar i sig det här kryddan då och får förmågan att räkna ut saker väldigt snabbt. Så varje sånt här adelshus har ju sin mentat. Så han blir som en AI fast en mänsklig AI typ. Ja, han är människa men han får en överlägsen förmåga att göra beräkningar och sånt där. Man ser den här scenen då de frågar liksom hur mycket kostar det? Och de bara rullar tillbaka ögonen och så då vet han precis att det kostar si och så många miljoner. Så att det, ja. Ungefär som en mänsklig superdator. Ja. Mm. On drugs. Krydda. Ja. Ja, men det är just det. Att den här kryddan har ju en förmåga att utvidga medvetandet. Och det är också därför den är så oerhört viktig för det här galaktiska imperiet. Då. Att ens kunna navigera i rymden från punkt A till punkt B så måste de ha kryddan för att kunna förutse liksom vart de ska. Jag tänkte, det var ju någon scen så när det var när det var en person som skulle prata med pappan om någonting och det var som att de spottade på bordet som om det var typ någon variant av ed eller vad de nu gjorde. Jag förstod liksom inte. Ja, det är en Fremen-grej. Alltså att de, som ökenfolk så sätter de väldigt högt värde vid vatten. Och i och med att Stilgar spottar på bordet. De här Atreides, de ser ju det som något väldigt oförskämt. Men i själva verket så har han ju offrat sitt vatten för att visa respekt. Det är som att offra Ja. sitt eget blod typ. Ja, och det vet ju då den här hertig Leto. Alltså han följer seden så att säga och för att visa respekt. Det ser bara väldigt komiskt ut när man inte utan kontext liksom. Ja, det är byggt som en komisk scen. Ja. Liksom ett missförstånd där, ja. På tal om spott, lite senare i filmen där de skulle Ja, brygga nej. kaffe. Ja, en scen där de spottar in i en liten bägare som sedan blir droppkaffe. Ja, trevligt värre som det låter och trevligare värre. Vi funderar lite grann om har de något typ av filter eller är det De har filter, vi säger så. Ja, det blir våran headcanon att de har filtrerat ut all annan smak. Yummy spot. Spottkaffe. Spot on. Brips. Åh. Det är ont i kroppen. Nej, den scenen den är vidrig på ett specifikt sätt. Fullt logiskt under omständigheternas skull, men ja, Jo. generellt så ja, man får lite smaken i munnen bara när man ser klippet. Tyvärr. Ja, liksom det händer medan man dricker kaffe också. Mamma. Ja. Få den mentala bilden medan man slår. Ja, Ja. det är också liksom. Det är för att visa liksom också att det är allt vatten är viktigt. Det spelar ingen roll vad det är för någonting. Om det är svett, om det är piss eller om det är spott. Liksom. Allting ska återanvändas. Ja, men Fremen har ju en dräkt som ska liksom filtrera allting. Det är så de överlever. Och tält. De hade tält som också absorberar liksom och återanvänder. Väldigt coolt. Min spontana tanke där blev att när en människa dog där i öken och de tog tillbaka hans lik troligtvis för att begrava den människan. Min första tanke var, ja, men tömmer de då kroppen på blod innan de begraver den här människan? Ja, det gör de. Vatten. Det gör de. Mm. Det är en scen i andra filmen. Okej.
Ja, men då tänkte jag i varje fall i rätt banor. Så jag tror inte de bara skulle strunta i den vätskan. Nej. Jag gillar den där ökenmössen. Fruktansvärt gullig. Och sandmaskarna. Sen tyckte jag ju också att det var många intressanta språk i den här filmen. Det lät ju som att en pratade lite grann som att det lät som en mungiga lite grann. Tänker du på den här sångaren inför Sardaukar-armén? Jag tror det. Ja, det är ju mongolisk strupsång i grunden. Som de har lagt som ett filter på så att det ska vara liksom nästan som ett mekaniskt ljud. Också en väldigt cool teknik. För övrigt väldigt stämningsfull musik. Ja. Jag gillar säckpipan. Tycker jag är en riktigt cool scen. Så gillar jag instrumentet. Fanns ju inslag av samma instrument vid något annat tillfälle. Jag tror innan de blev attackerade så var det en actionscen där säckpipan var någonstans i bakgrunden. Ja, det är ju liksom Atreides ledmotiv. Så då kör de i den där på slagfältet där som ett bakgrundstrack då. Ja. Just det. Och väldigt bra skådespeleri också. Jag tyckte det var inte någon som stack ut på något dåligt sätt. Det kändes naturligt alltihop. Så det är stort plus till skådespelarna i den här filmen. Om man inte levt under en sten ett bra tag så känner man nog igen några skådespelare om man har kollat på Marvel-filmer. Ja, det är många kända skådespelare i den här filmen. Det är det verkligen. Mycket väl. Zendaya känner mig igen. Och så är det han som spelar Duncan. Glöm bort namnet på han. Jason Momoa. Just det. Sen säkert fler också, bara jag är så dålig på namn. Jag är extremt dåligt på namn, men jag fick tänka på typ Drax och så tänkte jag Drax, Mary ja. Jane. I den Så nyaste. fort man såg honom, alltså, Ja. man bara småflinar. Så att, Alltså, jag vet ju inte om jag såg fel, men det var ju en av personerna som såg lite grann ut som Stellan Skarsgård. Det är han. Ja, då hade jag rätt. Mhm. vem var det? Baron Harkonnen. Ja. Det är han. Ja. Jag tänkte faktiskt inte på det. Han har på sig en väldigt stor sån här fatsuit. Så att han ser ut som att han väger 400 kilo mer än vad han gör. Ja, mycket väl. Ja, han var ju väldigt naturlig så jag märkte inte ens det. En sån stor människa som bara kan flyta framåt, det väcker lite känslor när man väl ser en ta sig framåt så att säga. Yeah. Ja, han har ju de här grejerna inopererade i ryggen. Det ser man ju i den här första scenen. Ja, det är det som gör att han kan flyta framåt. Jag tror det var något annat som var lite mer övernaturligt. Jag tänkte det var ju också väldigt snyggt kostymarbete som de har gjort i den här filmen till alla skådespelare. Det är faktiskt en sak som jag tycker var negativt. Jag tyckte den såg lite plast ut. Alltså lite för... Jag vet inte, den såg inte naturlig ut. Vad tänker du då på för kläder? Jag tänkte på militärutrustningen för... Vad heter de? Ja, men Pauls. Ja, Atreides. Ja, Deras rustningar. Ja. jag tyckte den såg väldigt plastig ut. Cool design, men jag vet inte om utförandet var tillräckligt bra.
Men det var bara på den som jag tyckte det. Deras. Jag tänkte mest i övrig, liksom i allmänhet så tyckte jag liksom att det var väldigt snyggt gjort liksom. Ja, de har lagt ner väldigt mycket energi för att bygga upp sådana här separata kulturer, om man säger så. För då har man ju Atreides med sin speciella utrustning och estetik. Så Harkonnen med sina mörka rockar och rakade huvuden och allt vad de har. Och, ja, liksom det Fremen som får... De har lite beduin-stuk, men samtidigt så går de mer runt i vad som nästan är som dykardräkter. Men alla nationer verkar vara krigsnationer liksom. Ja, det är ju som ett feodalsamhälle fast liksom i rymden. Ja. Bra sagt. Det är exakt det känns som. Må ju vara för att jag är ett Star Wars-fan, men vissa aspekter får man lite... Bara rymdskeppen som exempel och sen just ordet spice när de används till en typ av drog som också används genom Star Wars på ett sätt. Man får lite kopplingar till Star Wars där i början, men det som flyter ut genom filmen till att bli något helt unikt. Från mitt perspektiv i varje fall. Saker och ting har ju inspirerats av varandra, man säger Ja, så. men för all det. Dune kom ju ut på 60-talet. Star Wars 77. Så. Ja. Dune har också inspirerat Warhammer. Okej. Jo. Ja. 40K, ja. Warhammer har tagit inspiration från många ställen. Det flyter ihop och så blir det unikt och sen kommer det tillbaka till ruta noll. Så ja, ta inspiration och ge inspiration brukar ju vara väldigt vanligt. Och Warhammer är ju så fruktansvärt stort. Oh jo. Nej, jag gillar worldbuildingen i Dune. Jag var för mig jag körde spelen först. Innan jag såg första filmen. De gamla. Det var det de gjordes. De gamla filmerna. Det är väl någon gång på 80-talet va? Ja, jag tror det. Tack för att han som spelar Paul i originalet, det är väl han som spelar FBI-agenten i Twin Peaks. Om jag inte minns fel. En annan grej som Dune har inspirerat i populärkulturen är ju Command and Conquer. Hela den här grejen med att de ska samla mineraler från marken. Det kom ju från de här tidiga Dune-strategispelen. Yes. Och nästa steg blev ju Command and Conquer. Och, ja, utifrån det. Ja. Det stämmer bra faktiskt. Första Dune-spelen var ju i DOS. Jo visst. För mig första Command and Conquer var i DOS också. Alltså det började där. Det var precis Ja. på övergången tror jag. Så det finns en version du kan spela på DOS. Tror det stämmer faktiskt, ja. Om jag minns korrekt. Det är intressant liksom. Det fanns till och med emulatorer som gick i DOS. Alltså typ Gameboy-emulatorer. Finns det en vilja finns det ett sätt. Ja. Ja. Så det är Emulatorer finns. coolt att emulatorer funnits så länge. Det är ju en diskussion för en helt annan tid. Men ja, emulatorer är intressant. Off topic men jag Ja, på vad jag kastar ut det. Vi pratar om Dune-spelen och... Fast skulle vi köra dem igen? Tänkte det var ju också rätt så intressanta ljudeffekter från när med tanke på sköldarna liksom när de blev träffade.
Och jag för man hörde ju mest när vad heter det, Paul liksom tränade tillsammans med, vad är det han nu heter, i början av filmen. Mm. Då hör man ju liksom en hel del ljud från just sköldarna liksom, när de träffar varandra. Ja, det är som en vibration i dem. Jag gillar ju visuella effekten också. Att det blir så otydligt när de blir slagen. Ja, då kan jag säga att du kommer absolut inte att tycka om hur sköldarna ser ut i originalfilmen. Okej. Hur såg de ut i originalfilmen? Ja, det får ni googla. Det är en upplevelse. Okej. Jag tänkte om inte annat så skulle vi ju längre fram kunna se originalfilmen. Absolut. Jo då. Det tycker jag vi borde. Är de lika långa eller är de kortare? Eller är de längre till och med kanske? Går ju alltid att googla, men jag för mig att vanligheten var väl att filmerna var ju kortare förr i tiden. Det är väl mer på senare tid som det har blivit liksom att det är att nya filmer ska vara typ i alla fall minst 2 timmar eller mer. Det står där att den är 137 minuter lång. Ja, det är inte så farligt ändå. Nej. Samtidigt 1 timme kortare. Ja, jo. Det är också en David Lynch-film med det i åtanke. Ja. Jag minns ju att det var ju för något tag sedan som jag kollade igenom hela, alltså den gamla, vad heter det, Twin Peaks tv-serien. Och den är ju lite speciell. Bra serie, men den är speciell. Det var ju också väldigt snygga scener som var ljusa i den här filmen också, tyckte jag. Jag tänker ljussättningen i öknen. Ja, precis. Också själva ljussättningen liksom som kommer från fönster och grejer. Oftast var de i lite mörkare, mindre ljusa rum. Och så var det alltid ljus från fönster av något slag. Tycker jag var väldigt snyggt. Stämningsfullt var det. Det var cool effekt med den här månen som hade ett stort handavtryck i sig. Det var coolt. Ja, en naturlig formation, men som de kallar ett handavtryck. Jag tänkte de här palmerna som de hade där. Som det tydligen var liksom lite speciellt med att de bevarade liksom gamla drömmar. För man fick ju liksom inte veta något mycket mer om just dem. För de brann ju ner senare i filmen. Jag tänkte, står det någonting i böckerna om dem eller? Ja, just i filmens sammanhang så är det ju lite en symbolisk yttring. För träden påminner om att det är en värld som skulle kunna grönska. Så därför är liksom liv i öknen är ju speciellt. Men samtidigt så är det ju en yttring av det här kolonialväldet då, som imperiet för över Arrakis. Att de offrar varje dag vatten som skulle kunna hjälpa 100 liv. Bara för att vattna några träd. 20 heliga palmar. Varje palm tog 5, equivalent till 5 människors vattenintag. Ja, så ett enormt slöseri med resurser liksom. Ja. Samtidigt som de vrider planeten med torr för att komma åt all krydda. Men originellt så var det liksom, de var där för att göra det grönt.
Ja, visst. De hade ju ekologisk liksom, research center. De hade teknologin, de hade resurserna, de hade stationer som de hade byggt upp. Men sen upptäckte de den här kryddan då, och hela det här terraformningsprojektet övergavs. För att det var mer pengar i att klämma ut krydda. Men är det där enda planeten som har spice? Enligt, ja. Det är det, okej. Ja, då är det inte så konstigt att de vill att planeten ska hålla sig död, typ. Det var väl genom båda faktionerna att det var väldigt viktigt att de fortsatte med spice produktionen. Ja, men alltså spice kommer det ifrån, är det bara en naturlig grej som finns där, eller görs spicen utav maskarna? Ja. Är det en biprodukt av maskarna? Ja, Det är det. det är de här Shai Hulud som ger ifrån sig. Lämnar det i sanden. Vilket Ja. också gör dem heliga för främmandfolket. Ja, det var också en sån här grej, liksom en world building sak. Liksom. Det är välskrivet. Jag kan inte gå ifrån och tänka på Tatooine, men det är helt orelevant för det här. Men ja. Star Wars är inte lika välskrivet. Det Jag kan gillar vi Star diskutera Wars. en annan dock. gång. Jag Men gillar ja. Star Wars, men det är inte lika välskrivet. Tycker jag inte. Man kan ju diskutera vilken era vi pratar om, men jag håller med dig. Jag tycker om filmerna, men det är en diskussion för en annan dag. Om man ska säga att de startade ju inte bra. Ja. Det var väldigt vagt i början om man säger så. Ojo. Ojo. Finns lite hål. Lite är att vara snäll, kanske. Men jag vill vara snäll. Jag gillar Star Wars. Jag tycker det är bra filmer. Men hål. Sandhål. Sandhål. Blir det lite ihåligt. Den var bra. Den var faktiskt rolig. Det var ju ett par gånger genom filmen när jag fick en visuell bild på Anakin Skywalker när vi såg sanden. Men det är kanske bara jag det. Nej, det är inte bara du. Ja, men annars, något annat vi kan komma på. Jag sitter och funderar. Det var ju väldigt fina också, vad heter det, såna här stora armébilder som de filmar från liksom genom filmen. Ja, det är också liksom, de visar väldigt tydligt hur olika de är, men ändå väldigt lika. När det kommer till att alla de här är krigare på något sätt. Alla de här nationerna är krigare. Ja, väldigt närgångna stridsscener. Filmas snyggt. Bra koreografi. Ja, precis. Koreografin är utmärkt. Tycker jag var fantastisk. Det här är ju en betydlig förbättring av den gamla filmen. Ja, jag har dock inte sett den gamla filmen så jag kan varken se bu eller bä. Det var länge sedan jag såg den, men jag minns den vagt. Jag kan, av det lilla som jag minns så vet jag att den här är bättre gjord. Man skulle hoppas det efter hur många år som har passerat sedan originalet. Jo, men det är ju tyvärr inte alltid så att de gör den bättre. Ibland så är det ju så att de gör filmerna sämre. För Vilket de är en tror, tragedi. bara för att teknologin är där behöver inte liksom produkten bli bra. Mycket väl.
Det är både så med film och spel. Kanske mer än så med spel. Ja. Men ja. Bara för att pengar och teknologin finns där så betyder inte att det blir bra. Tyvärr. Tyvärr. Men det är kul att någon försöker i alla fall. Jo. Det är bättre att de gör en film och den misslyckas än att de inte gör den överhuvudtaget. För då får vi aldrig veta om den. För ibland, även om en film är dålig, kan den ha bra saker i sig. Som visar bara, det här funkar. Så länge den är så dålig så den är bra så är det ju en sån där framgång. Det också. Tänkte ibland så brukar det också bli så här att det blir nästan snyggare, till exempel om vi tar spel som ett exempel, att det är fans som har gjort liksom en ny version av spelet som, de har fixat till grafiken. Och så sen när väl originalföretaget försöker göra liksom en remake på spelet så kan det liksom se sämre ut. Då portar de bara mobilversionerna. Vi vet hur det där funkar. Vi har ju, GTA. Jag har för mig att de skulle göra några såna här remakes av deras gamla spel och det såg inte direkt bra ut. Grove Street Games är ganska erkända för deras portar. Så ja, de som vet, de vet. Ja. Och vad som också är relevant, EA till skada, Battlefront 2, originalet till Xbox och PlayStation 2, fick ju nyligen en remaster. Ja, Remaster i många quotation marks för den var inte särskilt bra planerad eller bra byggd. Jag tror inte ens de spenderar pengar på den. Tveksamt. De som jobbar på det väntar fortfarande på betalning. Skulle inte förvåna mig vid det här laget. Vad mer kan man säga om filmen? Sitter och funderar fortfarande på ljudeffekter. Ja. Ja, det här rasslandet av sanden ute i öknen. Det är som ett nästan musikaliskt ljud. Det är väldigt snyggt gjort. Sen också när de liksom stampade i sanden för att liksom kalla på den här, var det typ som en stor mask som... Ja, sandmasken, Shai Hulud. Det är nästan som, som hjärtslag. När hon hade de där stavarna eller person som hade stavarna i marken där. Det var faktiskt snyggt. Ja, det är något som inte riktigt förklaras i första filmen. Varför de gör det. Men ser vi flera scener att de lägger ut de där thumpers som ska liksom dunka i marken för att locka till sig de här. Och sen har de fram krokar. Och det är någonting som inte riktigt förklaras, men det är något som syns i andra filmen med råge. Så där har man en förklaring till det. Jo, det är, jag tyckte välplanerat med hur de inte visar för mycket. Jag menar, de vet ju att de ska ju släppa en part 2 liksom, så det är sparsamt liksom information, men ändå inte för lite liksom, det är väldigt, känns välplanerat. Ja, och det är väldigt mycket att berätta också, så det är inte så konstigt att det är 2 filmer. Väldigt bra pacing för att vara en så lång film också. Man känner sig aldrig uttråkad. Det händer någonting hela tiden. Ljudeffekten på när de kontrollerar folk med rösten. Det är cool effekt de har hett på rösten då. Det blir som att det är som 2 eller flera röster i en som de har bara tryckt ihop. Med massa reverb. Det är snyggt gjort. Gör det väldigt tydligt om de lyckas eller inte lyckas att försöka övertala sina fiender. Jag vet inte, men alltså just ljudet, det är liksom... Det är mäktigt på något sätt. Fundera på vad tror ni skulle kunna ha gjorts
bättre och övriga tankar? Ja, för mig är det ju... Ja, bättre eller annorlunda. Det Ja. är en ganska bred fråga om man säger så. Jo, men det är ju de här rustningen för Pauls familjs armé. Jag glömmer alltid bort namnet vad de heter. Den Det familjen. kunde se lite mer metallisk ut kanske. Ja, den ser lite fake ut om man säger så, tycker jag. Inte designen liksom så i helhet, men jag tror det är mer utförandet, materialet. Liksom. Det ser inte militäriskt ut. Det ser ut som de bara slängt ihop det lite fort. Men det är ju bara just på den armén. De andra tycker jag ser... De har ju liknande designer, men just... Jag vet inte. Men utöver det så jag kan inte hitta någonting som jag tycker är negativt. Alltså det är ju så... Snyggt gjort alltihop. Allting känns så välplanerat. Förutom just den detaljen då. Det skulle ju oerhört dra ut filmen på tid, men några saker kunde ju kanske förklaras lite bättre så man har en uppfattning varför de gör X, Y och Z. Men som sagt, det är lite svårt att Ett billigt sätt då hade gjort på att de har liksom den typiskt liksom, de har som en seg text som rullar i början medan intromusiken och sånt där håller på. Där de får lite backstory. Visst, man får ju läsa lite innan, men det är ett billigt sätt att göra det på. Kortfattat liksom med olika grunder av hur det här... så man vet vad relationerna är till varandra. Som de redan vet att det här kommer vi inte kunna visa liksom, även fast vi har så tänk med. Ja, en del grejer förklaras ju mer i andra filmen. Ja, och i böckerna liksom. Så vissa sådana här som kan vara viktiga saker att veta kan de ha gjort så. Det kanske anses vara... Eller en berättarröst emellan vissa scener. Med övergångar till olika chapters, om man säger så. Det är också ett snyggt sätt att göra det på. Man kan få det att bli bra, men det kan vara komplicerat att få det vara logiskt genom hela filmen. Så det inte känns som, men här har den styckats in typ 5 minuter av dialog fast de gjorde det typ till en tankebubbla eller någonting. Om de inte har gjort det med resten av filmen så kan det sticka ut som en röd tråd varför de gjorde just så här de här 5 minuterna av filmen. Men det finns olika sätt att lösa den situationen. Eller att du får boken när du köper filmen. Ja, böckerna fick ju lite en förnyad popularitet i och med filmen. Det kan jag tänka mig. Ja, med övriga tankar så slog jag faktiskt upp vart de har filmat Kaladan och det är Stadlandet i Norge. Jaha, ja. Okej. Var lite oväntat. Ja, de är också liknande berget landskap. Mm. Det kändes lite Nordatlanten över hela. Jo. Skottland, Norge, det är typ samma. Rent geografiskt så är de inte så långt ifrån. Praktiskt taget grannar. Ja. Över lite vatten. Språket är väldigt likt också. Jag skämtar. Jag är inte allvarlig. Så dum är jag inte. Ja, men visst. Jag kan inte komma på något mer, men jag tycker att de, förutom det vi har tagit upp, så tycker jag att de har lyckats väldigt bra. Så är det ingen mer som ni kan komma på? Eller? Ja, inget jag skriver ner i alla fall. Jag tycker jag har lyft fram det mesta. Bara så här att jag kommer på att vi har pratat. Jag tänkte på eventuella idéer till nästa gång. Ja, vi har ju fler Underworld-filmer vi kan se.
Och så har vi ju de här komedifilmerna vi höll på att se. Vi har inte sett alla av dem. Mel Brooks tänker du? Exakt, Mel Brooks. Mm. Glöm alltid bort hans namn. Det är ett stort namn och jag tycker han är bra, men jag glömmer alltid bort hans namn. Jag har Mel aldrig lärt mig Brooks. namnet, så det är vad det är. Lätt att Tänkte, glömma bort. jag tänkte också lyfta fram om det är några lyssnare som har några idéer, så skriv gärna en kommentar, så har ni tur så kanske den dyker upp i framtida avsnitt. Det skulle hjälpa oss också. Så det är kul att höra andras rekommendationer. Även om ni har synpunkter eller några andra saker, så skriv en kommentar. Så att, är det några fler eventuella idéer? Eller? Ja, jag lyfte ju fram någon till dig som jag funderar på, men jag har helt glömt bort vad det skulle vara. Var det inte någon Highway to Hell eller någonting vi skulle se? Ja, det nämnde jag tidigare. En tidigare vecka här. Men jag tror att vi tar den en annan gång. Gremlings 2. Ja, det vore väl intressant. Vad som stod ut i mitt huvud nu, det var Men in Black. Men in Black Första också. filmen, ja. Länge sedan som dem. Också bra film. Vad tar också? Jag minns inte 2:an och 3:an. Jag var mest inspirerad för att jag såg en grej på nätet för några dagar sedan. De hade återskapat liksom de här minnesraderande apparaterna. Mm. Ja, och om ni gillar det ni hör så gilla gärna videon. Prenumerera gärna på Studio Rex. Det hjälper både oss och andra projekt från Studio Rex, så att det skulle göra oss glada. Men annars så skulle jag kunna önska er hej och adjö för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då!